Hej och varmt välkomna till en helt ny video på Mattis Golf. Idag är det dags för forehand only round. Och den här videon filmade jag i höstas. Och det var under tiden på min vinterträning. Men jag ville ändå göra det här som en separat video. Så ni ska få se 8 hål på Gullbrandsdiska bana och se om jag kan gå even. Så vi kör igång. Den här videon görs i samarbete med Heatland Disc Golf, där du kan använda min rabattkod MaltesDiscGolf10 för 10% rabatt. Japp, då var det dags för forehand-challengen. Jag har nu tränat i 2 veckor på forehand. Jag har utvecklats en hel del faktiskt. Och jag har också fått lite mer längd. Så det känns bra. Nu kommer slutsättet. Vi går 8 hål, 1 varv på Gullbrandstorp. Så får vi se hur det går. Jag får bara... Jag kör en hajsen med putter. Jag försöker bara lägga mig under kort. Ja, då har vi ett par på första hålet i alla fall. Hål 2 då. Jag kommer till att köra en river på en del hajser. Satsa på ett par. Då tar vi och kör en liten forehand push-up. Thank you.
mål 6. Här försöker vi bara ta en boogie, för det är så himla långt. Kommer vi till sista hålet. Jag ligger just nu på plus 3. Så par 4. Då tar vi på 3 enkla kast härifrån. Så då har ni fått se alla hela rundan, och jag slutade ju på plus 3, vilket inte var så roligt. Men ja, jag hoppas ni tyckte om dagens video. Glöm inte att lämna like, prenumerera också. Så ses vi i nästa video. Ha det så bra.